Ja, det här är mitt Minecraft. Mina några stycken hundar här, ja. Och här är sån här store. Tryck på knappen och då trycker man på knappen så kommer ut en pil. En pil ska sitta fast där, men nu gör jag inte det. Det ska vara en pil där. Tre, två, ett, all! Ja. Och här är mitt lilla grej. Jag har det lite kallt här. Jag är en grått människa. Här är en knapp så är dörrarna. Dörrarna stängs. Sen ska den vara stängda. Och här är det ett sånt här grej. Jag bara har gjort det. Det leder ingenstans som är viktigt och coolt. Och här är ett hus. En kista. Där så är det. Vänta bara. Ja. Och en sån här låda, kamin. Skoja. Oj, jag glömde nästan mitt det här huset. Så här ser det ut. En kista där. Det är något som gubblar. Och här är sånt här. Här är mitt ett litet torn. Och grisastall. Det får vara för många grisar där. Och här är väldigt många hönor. Eller hundar, dödar en. Jagar en. Och där är en till. Mycket kött.
Och ja. Det är så här. Mitt lilla bra hund. Oj, sen då snabba. Jag blir rätt så coola hus, ja. Ja. Nu ska jag döda lite mera. Vänta tills de... Akta på er. Oj, sen det blev fullt av döda djur här nu.
Ja, såklart nytt. Nu ska jag snart, ja, sluta. Ska bara stänga igen de här. Det blir inte en sån stor film, men lång och det. Ja, jag får sluta här. Oj. En zombie. Den ska inte vara där. Ja. Nu ska jag sluta. Hej då! Hej då! Och ja, hej då!